Välkomna hit till Strasbourg, Frankrike och Europaparlamentet. Nu ska vi ta och gå in och kolla i plenum och se vad de gör här inne. Nu är det fullt möte med 500 studenter från hela Europa. Ja, här ser vi eleverna inne i Europaparlamentet i Strasbourg, agerande politiker. Men på resan fanns också lärare och vi fick sitta och titta på. Den här dagen var elevernas. De hade förberett sig i flera veckor på debattämnen som skulle tas upp. Och nu ska vi få se när Fredrika presenterar Strömkullegymnasiet. Fredrika Björk gjort sin entré i den europeiska politiken i Europaparlamentet i Strasbourg. Utanför Europaparlamentet upptäckte vi att Strasbourg är en fantastiskt trevlig och modern stad. Den har också mycket gammalt att erbjuda, mycket gamla byggnader och en gammal fantastisk katt. Ja, jag står här utanför den libanesiska restaurangen, ni vet. Underbar mat. Det är 27 grader i luften och vi har haft fantastiskt